Välkomna till Klimatveckans studio. Idag är det äntligen dags. Vi ska dra igång Uppsala klimatvecka. Och jag som ska leda det här samtalet i studion heter Laura Hartman och är till vardags hållbarhetschef i Uppsala kommun. Och med mig i studion har jag Erik Pelling, kommunstyrelsens ordförande, och Rickard Malmström, kommunalråd i Uppsala. Erik, vad är Uppsala klimatvecka och vad hoppas du att både du och vi alla andra ska få ut av veckan? Ja, men det är en väldigt viktig vecka. Det är ett tillfälle för oss alla vi som brinner för en klimatomställning att samlas kring de här frågorna, fördjupa våra kunskaper och inte minst inspirera andra. Se till att det här budskapet och alla fantastiska initiativ som tas når utanför de som är mest engagerade, ut till Uppsalaborna, ut till fler företag, ut till fler organisationer runt om i vår kommun. Det är syftet med klimatveckan. Rickard, varför gör vi veckan? Jo, men det är så här att klimatet är ju en ödesfråga för hela planeten och lösningarna för planeten som är global, den har ju sina lösningar lokalt. Och Uppsala är ju en stad som har alla förutsättningar att faktiskt visa världen vad som går att göra. Vi har 2 universitet, vi har en befolkning som är välutbildad och på tårna och vill det här. Och därför så har vi de här högt uppsatta målen med att vi ska bli fossilfria 2030 och klimatpositiva 2050. Och klimatveckan är då jätteviktig för att få med hela kommunen, inte bara vår egen organisation utan alla medborgare på det här. Så att det här är en viktig puff för att vi ska liksom göra det här tillsammans. Mm. Och för att få inspiration och kunskap och verkligen rivstarta veckan så har vi bett Per Granqvist som är föreläsare, journalist, chief storyteller som titel också. Och väldigt kunnig i de här klimatfrågorna. Vi har bett honom att ge oss en föreläsning, en film som vi ska titta på nu tillsammans. Så stanna kvar så är vi tillbaka i studion strax. Hur ställer man om? Hur gör man rätt? Ett problem med hållbarhet är att det ofta är så tråkigt. Det blir ganska mycket, vi har bara en planet och så det här konstiga darret på rösten kommer liksom automatiskt. Och när man pratar om klimatneutralitet så är det egentligen ingen som riktigt vet vad det innebär. Men det låter som att okej, man får aldrig äta biff igen, man får inte ha bil och dessutom får man aldrig åka till Thailand igen. Ett annat problem är att det lätt blir en moralfråga. Att det blir mycket som peka finger. Det är köttskam och det är flygskam. Och det är inte varför har du inte stickat dina egna kläder skam. Och det ändrar ingenting. Skam ändrar aldrig något. Så fort någon pekar finger på dig så blir du bara irriterad. Det är liksom tonåringen i oss som kickar in när man bara tänker jag inte alls göra. Ett tredje problem, det är abstrakt. De här klimatförändringarna, det är någonting i atmosfären som sker här uppe någonstans. Och liksom, vi märker inte det liksom i vardagen. Det är något som simmar upp där och det kanske pågår i Bangladesh. Det kanske pågår i USA, men det märks inte alls här i Uppsala. Och jag ska lägga till att jag har liksom fakta bakom allt här. För som chefredaktör på faktasajten Vad vi vet så har vi specialiserat oss på att förklara komplicerade saker så att folk begriper. Och någonting som vi också har lärt oss är att när man jobbar med de här för att vara moraliskt eller skamma folk eller vara abstrakt, det funkar inte. Man blir bara irriterande eller obegriplig. Och tro mig, för jag har försökt. Du måste ändra dig för klimatet. Du måste ändra dig för klimatet. Särskilt du. Tänk på det. Så för att vi ska övertyga fler människor så måste vi utgå från fakta och inte använda skuld eller moral eller abstrakta begrepp eller skrika på dem. Den dåliga nyheten är att det verkligen är så illa ställt med klimatet som de tråkiga moraliska människorna säger. Vi måste anstränga oss som fan om vi ska kunna minska utsläppen. Vi ligger på 8 ton CO2 per person och år i Sverige. Och vi ska ner till 1 ton. Hur mycket 1 ton? Ja, det är ungefär som du fyller en villa på 140 kvadrat från golv till tak med koldioxid. Och vi ligger alltså på 8 villor i utsläpp per person och år. Och till 2030, ja, då ska vi fylla bara 2 villor per år och person.
Och ju mer du tjänar, ju mer släpper du ut. Det är faktiskt en skitenkel koppling med det här. Folk som tjänar mycket pengar släpper också ut väldigt mycket än de som tjänar lite pengar. Och ser vi ut i en global perspektiv så tillhör ju vi i Sverige allihopa den här rikare delen. Så vi måste alltså minska våra utsläpp mycket mer. Här är det lätt att tro att det är staten som ska fixa här, eller kommunen. Det är lätt att skylla på någon annan. Det är lite som om man känner att man får i sig för mycket socker. Men lösningen är kanske inte att någon ska in och lagstifta här eller sätta något förbud, utan lösningen för att få i sig mindre socker, i det här fallet är det bara att stänga munnen. Det är ganska mycket individuellt val. Det är lite som i pandemin. Alltså det är inte så att efter pandemin att vi jobbar så himla mycket smartare, utan vi jobbar ju framförallt mindre dumt. All teknik fanns ju innan. Det var bara att vi började använda den och gjorde det där beteendet som faktiskt underlättar för oss. Och det bästa är att du faktiskt kan påverka det här väldigt mycket själv. Det är några grejer att tänka på. Det är bilen, biffen, börsen, bostaden och butiken. De 5 benen man brukar prata om det här. Håller du på med dem så kan du minska mest. Och det är framförallt 3 grejer du ska tänka på här. Det första är då bilen. För att ha bil i innerstan, skitdåligt. Det är en jättedum idé att ha en bil i en stad vid den här tiden i historien. Utan du måste bara hålla på att backa och parkera om och flytta. Och någon kommer dit och sätter in en lapp på bilen för det var som städgata du har glömt bort och sån här skit. Man blir bara irriterad. Mycket smartare att ta sig fram via jättemånga andra sätt än att äga just bil. Och resandet är ju dessutom en av de här stora faktorerna som vi har som bidrar till vårt utsläpp. Förr i tiden när man reste runt hela tiden hade så här bucket list, man ville besöka olika grejer. Man ville åka till Goa eller man ville åka Australien eller någonstans där. Alltså när vi börjar resa mer igen så är det vi måste se upp med. För det ger enormt mycket utsläpp på väldigt kort tid. Så det är bilen och resandet i stort. Sen har vi det här med biffen. För vår köttkonsumtion är inte alls bra för planeten. Och det gäller alla djur vi äter. Så att vi borde istället sluta med sånt och istället äta då... Okej, jag fattar att inte liksom jordnötter smakar exakt likadant som en blodig biff. Men skit i det nu. För fakta visar att liksom mycket av vi får ju samma typ av proteiner fast mycket bättre från växtriket. Det finns ingen fakta som visar att det är bra för oss att äta så mycket djur som vi faktiskt gör idag. Och det har ju ökat jättemycket vår konsumtion. Förr i tiden hette det ju söndagsstek av en anledning. Nu ska vi ha söndagsstek varje dag. Det funkar inte. Men jag fattar också att många av oss har bra och fina matminnen kopplat till just en stek eller någonting på kvällen. Så här liksom. Så vad vi kan göra det är att tänka på 2 saker. Du kan fortfarande äta fruktansvärt onyttigt även inom planetära gränser. Du kan gå till en hamburgerrestaurang och ska du mula in en hel hamburgare så här, och du får aldrig fett på skjortan eller vad det nu kan vara. Liksom. Men det är fortfarande inom planetära gränser. Så det gäller att du kan ha kvar samma smakupplevelse men att det är mycket mer okej ur ett klimatperspektiv. Så kolla upp det. Titta på vad det innebär. Det finns också ganska mycket som visar att en del av de här nya sjukdomarna på den tiden är också kopplat till en överdriven konsumtion av till exempel animaliska proteiner. Och det sista att tänka på är butiken. För vi handlar så mycket saker. Man brukar ibland prata om att vi köper saker vi inte behöver för pengar vi inte har för att imponera på människor vi inte känner. Vi köper så mycket skit. Och under väldigt lång tid, under 1900-talet, så tänkte vi att det där är väl någon annan som betalar. Men vad vi ser idag är klimatförändringen. Och det är helt enkelt planeten som börjat skicka fakturor. Så vi behöver förändras i den här punkten också. Så köp begagnat istället. Det ser ju ni att jag är inte modern alls. Allt det här är liksom begagnat. Och det innebär att någon annan farbror har haft det innan mig. Och det innebär att jag vet att det är av bra kvalitet. Det är svårt att ändra beteende och som ni såg så är det inte heller så himla kul att vara den här klimatpolisen hela tiden. Men att ställa om är nödvändigt. Vi kan inte fortsätta att leva, att agera, att konsumera på det sättet vi gör idag om vi ska kunna nå våra mål. Det har varken vi eller planeten råd med. Den goda nyheten är att det inte är så svårt att göra rätt som det var för bara några år sedan. Det finns massor med saker man kan köpa i matbutiken som är klimatsmart från början.
Och när det gäller konsumtion så har det nästan aldrig funnits så här mycket second hand-butiker och möjligheter på nätet att köpa alla andra prylar. Men du kan hitta allt möjligt skojigt som är av hög kvalitet och som någon annan haft tidigare. Liksom. Köp en gitarr vet jag som jag har gjort. Alltså jag spelar inte gitarr men den var himla fin så därför. För samma sak här, ju rikare du är, ju högre är dina utsläpp, ju mer måste du minska dem. Och om du är osäker på att tillhöra rika eller fattiga, 2 saker att komma ihåg. 1. Sverige, vi är rika i ett globalt perspektiv och om du undrar om du är rik i Sverige så ja, då är du nog antagligen det. En annan orsak till att det är lätt att göra rätt är faktiskt saker och ting som staden har gjort. Här finns klimatplaner och här finns klimatkontrakt. Där finns en rad andra grejer som gör att man översätter de här fluffiga orden till faktisk handling. Och så att säga hjälper invånarna att göra rätt. Minskningarna är på en gång både hanterbara och betydelsefulla. Men i siffror handlar det om rent konkret så här. Fakta är mellan 10 och 14% per år ska man minska utsläppen fram till 2030 för att staden ska nå sina mål. Och det är inte så mycket som det kan tro ibland när man hör pratas om det här i diskussionen. Men ändå, klimatförändringarna märks här i Uppsala och de kommer märkas ännu mer i framtiden. Mälaren är i fara. Mälaren sitter ihop med havet och havsnivåerna stiger. Det finns då 3 alternativ. 1. Låta Mälaren bli en havsvik igen. Men då måste Uppsala hitta nya ställen att ta dricksvatten ifrån. 2. Låta Mälaren höjas i takt med havet. Mycket måste ju flyttas i så fall. Och 3. Skydda Mälaren genom att bygga barriärer ute i skärgården. Det kommer också bli mer nederbörd per år. På vintern som regn istället för snö. Och så kommer sjukdomar och skadedjur som inte funnits här tidigare. De kommer hit på grund av ett nytt klimat. Det kan vara parkslid, spansk skogssnigel eller granbarkborre som trivs mycket, mycket bättre. Så klimatförändringarna är på riktigt, de märks redan idag och det kan bli värre. Men det är faktiskt så att det är du och det är jag som kan förändra det här genom vårt sätt att agera. Och kanske också ta med oss det här om vi vill övertyga andra om att de också kan vara med och agera. Att hjälpa dem att gå från en kanske lite så neggig inställning till att faktiskt ställa om sitt liv i rätt riktning. Men då måste vi komma ihåg det där att inte vara för moraliserande eller pekfingriga eller faktiskt inte heller för peppiga, att allting blir så himla peppigt för det här liksom. För det funkar inte det heller. Och ta mitt ord på det, för jag har en helt naturlig fallenhet tyvärr att bli lite så pekfingrig och moraliserande och peppig. Så att jag har faktiskt försökt det och upptäckt att det funkar inte alls. De 3 stora sakerna är som jag sa, bilen, biffen och butiken. Det är de du ska koncentrera dig på när du ska visa en kompis att det faktiskt går att leva hållbart redan idag. Elbilar, visst är de bra och särskilt om man bor utanför Uppsala. Men inne i stan är det faktiskt idiotiskt man har liksom elbilar. Här finns det massor med andra saker. Så visa att man kan använda andra saker på hjul för att faktiskt kunna ta sig fram. Biffen, eller vad det nu kan vara som är av djur, är en annan sån där grej. Liksom. Här kan vi visa på att det då går att äta riktigt goda som muffliga hamburgare eller vegokorv eller något annat och ändå bli mätt och god och glad. Och sen har vi butiken. Det finns ju så mycket grejer man kan köpa här som är begagnat och som håller bra kvalitet som någon annan har haft liksom, och som har nollutsläpp. Så prata om det och visa på alternativen. När ni nu inviger den här klimatveckan i Uppsala, ser det så som en möjlighet att upptäcka hur lätt det är att göra rätt överallt. Att upptäcka nya sätt att ta sig runt i stan, att se hur mycket bra vegoalternativ som finns på menyerna. Även om jag hoppas det är bättre än jalapeno och peanuts. Och inte minst att upptäcka hur många ställen man kan hamna begagnade grejer till bra kvalitet. För när man väl börjar titta på det här, ja, då är det lätt att förstå hur man går från att ha en slags allmän inställning till att det här är nog bra, till att faktiskt ställa om i praktiken. Välkomna tillbaka.
Nu här i studion har vi utöver Erik och Rickard också med oss Per Granqvist som vi precis har sett filmen med. Och jag tänkte börja med dig Per. Bilen, biffen, butiken. Det låter enkelt. Är det så enkelt och har vi gjort det här för svårt för oss hittills? Ja, det är enkelt. Och ja, vi har gjort det lite för svårt för oss tror jag. Genom att vi som medborgare tycker om att leva det liv vi redan lever. Och då tänker vi att liksom, någon annan ska fixa saker åt oss. Det måste vara någon annan. Det måste vara, vi pratar om det ju i filmen här. Om liksom att man borde inte någon annan införa sockerskatt eller så. Liksom. Men det handlar ju om att vi måste göra det enkelt för att folk ska förstå att det här har med dem att göra. Och det är ett eget val man kan göra. Men jag tycker det är intressant också att höra vad ni tänker kring typ, alltså vilket ansvar som ni som kommun kan ha för medborgarna samtidigt som det inte är, ni kan inte bestämma att de ska ändra sig. Rickard, vad säger du? Ja, men för det första, tack för en inspirerande film. Jättespännande tycker jag. Och jag delar helt din uppfattning om det du tar upp med de här bitarna. Att det faktiskt är enkelt. Och jag tänker, en sak som vi gör det är att vi skapar förutsättningar för medborgare att faktiskt välja hållbara transporter till exempel. Vi satsar ju väldigt mycket på cykling, pendlarparkering och annat för att främja gångcykel i första hand och kollektivtrafik och så vidare. Och sen så handlar det om allt vi beställer och våra upphandlingar och hur vi agerar som kommun. Men min utmaning i det här det är ju hur vi ska få medborgarna att haka på och inse att det är de här enkla grejerna i livet. Det handlar inte om att sluta leva. Vi ska inte leva som grottmänniskor utan vi ska leva som modernare människor och faktiskt klara klimatet. Vad tror du är det viktigaste att puffa för under den här klimatveckan för mig som politiker? För att få medborgarna att känna att men det här känns ju görbart och roligt och inspirerande. Jag tänker väl att det är lite det vi också försökt ta upp här, alltså det konkreta exemplets makt. Att visa att det faktiskt går att leva klimatsmart, att det går att leva ett gott liv inom planetära gränser redan idag. Att det inte krävs någon ny teknik, det krävs inte nya lagar och regler, utan bara så här går det. Och kanske där också koppla tillbaka som politiker så kan man ju lätt liksom bli anklagad för att hålla på lite för mycket med visioner eller bara lite konkret. Så jag tror att om du är så här, det här har jag gjort i alla fall. Jag har ställt om på det här sättet och det visar att jag gav mig ett bättre liv utan att liksom, det blev inte ett tråkigare liv som det ofta låter som. Utan det blev bättre på många sätt. Alltså den där lite positiva och lite så här, kolla det går faktiskt och det går här i Uppsala. Det är inte det som en slags framtida stad någon helt annanstans vi pratar om, utan det går här och går att göra det. Alltså lyfta exemplen här. Det tror jag är viktigt. Mm. Erik, vad tänkte du när du såg filmen och vad har du för fråga till Per? Nej, men jag tyckte det var en jätteintressant film. Och min fråga till dig Per är väl varför hamnar vi hela tiden i den här att man upplever att vi skambelägger? För även när vi gör konkreta satsningar och erbjuder liksom enkla medel, att ta våra cykelsatsningar till exempel i Uppsala, det uppfattas ändå av väldigt många som att vi attackerar de som tar bilen eller att vi skambelägger de som tar bilen, när vi i själva verket gör ju positiva satsningar som gör det lättare för de som redan cyklar eller för de som vill prova på att cykla. Så det är väl liksom, hur ska vi tänka där för att inte hela tiden hamna i den där negativa skuld- och skamfällan? Jag tror att, för det första tycker jag inte att ni har gjort det så mycket. Även om jag har förstått att en del kan uppfatta det så, för man tänker, jag tänker ha min bil. Men jag tror att det handlar om att, liksom, att fokusera på vad är nyttan av det. Att nyttan är inte, vi har en ny cykelbana, utan nyttan är, nu kan man komma fram klimatsmart, man är hälsosammare. Att bara ha fokus på det som är nyttigt och kanske inte lika mycket fokus på det som är onyttigt. Det brukar göra att folk säger att det där var en bra grej. Alltså det man vill få folk att känna det så här, åh fan, det hade jag inte tänkt på. Alltså lite så positivt. Och det jag försökte göra i den här, det var ju att illustrera hur fånigt det blir när man försöker hindra folk från att äta en hamburgare eller står och skammar dem i stationen. Det gick ju ganska dåligt för mig när jag stod där en timme och hojtade på folk. Folk var bara liksom irriterade. Någon kom fram och sa, men vad fan ska jag göra då? Det är lite så, vi behöver visa, men du kan göra så här eller så här, det här har funkat för mig. Och sagt, fokus på nyttan snarare än vad liksom, saken är man gör, tror jag är en viktig del framåt. Och där tycker jag faktiskt att liksom, när man tittar på Uppsala i ett nationellt perspektiv, att ni faktiskt har varit framgångsrika i det.
Ja, nu har vi lärt oss en hel del vad vi som kommuninvånare kan göra mer för klimatomställningen. Men också att kommunen har en viktig roll som möjliggörare om det ska vara riktigt lätt att göra rätt. Erik, vad vill du lyfta fram av det som Uppsala kommun redan gör för klimatomställningen? Ja, men en sak till exempel, om man som individ ska vilja göra sitt yttersta för att bidra, då tror jag att man stärks om man vet av att det är många andra som också gör det. Och där har ju kommunen en jätteviktig roll i att peka ut riktningen. Sätta ambitiösa mål, vilket vi har gjort i Uppsala. Vi har ju sagt att vi gemensamt ska bli klimatneutrala senast 2030 och klimatpositiva senast 2050. Och all förändring börjar ju någonstans med att man pekar ut en riktning. Så det har vi gjort. Sen kan kommunen bidra också jättemycket när det gäller strukturen. Att vi ser till att bygga strukturer som gör det rätt och lätt att göra individuella bra val. Där har vi jättemycket att göra. Det är allt ifrån hur vi planerar vår kollektivtrafik, cykelleder, hur vi bygger våra nya stadsdelar, vilka typer av hus vi bygger, vilka krav vi ställer och så vidare. Och mycket är ju på gång där. En ytterligare sak är den kommunala konsumtionen, den kommunala upphandlingen. Genom att gå före i den kommunala konsumtionen ser vi till att vi får ett bättre utbud för oss som kommunala och privata konsumenter när vi själva ska gå till butiken och handla klimatsmart. Så på flera sätt så kan ju vi som ett stort kollektiv förstås göra väldigt stor skillnad. Men vi måste också sen som individer göra samma sak. Och vi är ju 18 000 medarbetare i kommunkoncernen totalt, så att pratar vi om det internt så blir det mycket. Men vad vill du lyfta fram, Rickard? Ja, men jag vill bara understryka vikten av att vi som organisation går före och visar vägen och visar att det är möjligt. Dels alla våra anställda som tar med sig det här hem och också blir goda utsläppsjägare i sina hem. Och sen också alla våra barn och äldre som finns i våra verksamheter, att de får upp ögonen för att vegetarisk mat är gott och du mår bra av det. Och att få prova på sådana saker. Och vi ökar efterfrågan också då på klimatsmarta alternativ. Och det här spiller över på både företag och privatpersoner på ett fantastiskt sätt. Men sen vill vi också se till att samhället utvecklas på ett sätt som gör att du har lättare att ta dig fram på cykel till exempel. För att ju fler som cyklar, ju bättre förutsättningar finns det för att vi ska dels få ner utsläppen men också skapa utrymme för dem som faktiskt är beroende av bilen. Och här finns det liksom inte någon motsättning mellan bil och cykel, utan ju fler som cyklar, ju bättre blir det faktiskt för de som verkligen är beroende av bilen. Och att det ska bli tydligt att det här är inte en motsättning, utan det här är liksom någonting som gör att det blir bättre för alla medborgare. Och jag vet att ni som förtroendevalda får en hel del direktkontakt från kommuninvånare som tycker till och önskar sig saker eller har medskick. Har ni några exempel på klimatområdet av saker som ni har fått till er från kommuninvånarna? Vad efterfrågar man? Jo, men det märks att det finns ett jättestort engagemang och att oavsett var man bor i kommunen så vill man hjälpa till. Ett perspektiv från vår landsbygd där vi ofta får frågor, det är det här med pendlarparkeringar. De har ju vuxit fram spontant egentligen för att det finns ett behov av att människor vill kunna använda bilen för att de måste, men inte hela vägen in till stan utan kunna byta till kollektivtrafik. Men det har inte funnits någon infrastruktur för det, utan det har man har liksom ordnat spontana pendlarparkeringar, och det är först nu som vi som kommun börjar bygga ut dem där och ordna upp det där och liksom se till att hela resan-perspektivet verkligen funkar. Men där är vi fortfarande lite på efterkälken som kommun. Det är från medborgarna det trycket kommer. Och det finns fler sådana exempel. Alltså, Uppsalaborna vill ställa om och de vill bidra. Och de efterfrågar en struktur som gör det möjligt. Har du något exempel som du har tagit till dig? Uppsala är ju en cykelstad. Vi har blivit utnämnda till Sveriges bästa cykelstad nu flera år i rad. Men våra medborgare tycker att vi kan bli ännu bättre. Och de tycker att det ska bli lättare att hitta vidare när en cykelväg slutar och hur man ska hitta vidare till nästa. De vill att vår snöröjning, som faktiskt har blivit väldigt mycket bättre de senaste åren, ska bli ännu bättre. Och jag håller med om allt det här. Vi ska vara snabbare att ta bort snö och is, och vi ska bli snabbare att ta upp grus och sand när det inte längre behövs och så vidare. Och det här är någonting som gör att människor faktiskt cyklar mer när vi sköter det här på ett bättre sätt. Så här tror jag att vi kan bli bättre. Och sen
har vi hemestrat. Vi har ju semestrat på hemmaplan det senaste året på grund av pandemin. Och vi har lagt ut 5 gånger så mycket ved och vi har fortfarande faktiskt stor efterfrågan på upprustning av våra besöksmål och våra grönområden. Vilket vi också har tagit ett rejält kliv där vi ska utveckla både Ulva Kvarn, Björklinge och Hammarskog. Så att det blir mer välkomnande, det ska vara mer förutsägbart, det ska finnas café och saker att göra året runt. Och både helg och vardag ska människor kunna ta sig dit och veta att här finns det grejer att göra. Jag tror att det kommer att synas att vi tar det här på allvar. Men efterfrågan är stor på alla de här sakerna. Det upplever vi. Ett 50-tal organisationer, naturligtvis kommunen och de kommunala bolagen bland dem. Men allt från små lokala företag till multinationella koncerner. Vi har föreningslivet, universiteten, Svenska kyrkan bland organisatörerna. Och ett 100-tal programpunkter under veckan. Vissa av dem pågår under specifika tider. Andra finns att tillgå under hela veckan. Jag själv till exempel har planerat ett antal kvällspromenader med några intressanta poddar i öronen. Hur ser din planering för klimatveckan ut och vad vill du lyfta fram, Rickard? Jag kommer ju gå in på det här fantastiska smörgåsbordet som du pratar om. Som du kan hitta på uppsala.se/klimatveckan och titta på allt som finns. Och jag vill också passa på att tacka alla er medborgare för det är ni som hittills har bidragit till alla de framsteg som vi har gjort. Och jag hoppas att ni ska finna inspiration i det här som ni kan delta i nu under klimatveckan också. Och vad tänker du, Erik? Hur ser din vecka ut? Ja, jag kommer själv delta i några punkter, men framförallt försöka följa det spännande programmet. Och det är så många olika perspektiv som tas upp. Det finns verkligen någonting för alla under den här veckan. Allt ifrån hur man kan göra klimatsmart kosmetika till hur man kan bygga ett klimatsmart boende tillsammans med andra. Vi ska diskutera bygggemenskaper. Så jag tror det blir en väldigt spännande vecka kort sagt och en viktig vecka. Jag tror inte det är någon som säger att det finns inget för mig. Programmet är verkligen brett. Nu tycker jag det är dags att vi kör. Ja. Är ni med? Nu kör vi!